Hallå, hallå! Lite sådär surprise lunchstream ska vi köra idag. Och inte vilket spel som helst utan ett, vad ska man säga, hemmasnickrat Newgrounds-spel från 2012, någonting sånt där. Tror det kom. Det är, om man har lite NES-arv i sig så är det väldigt mycket. Det är så jäkla mycket roliga throwbacks det där. Jag har inte spelat det sedan dess. Så det här ska bli jättekul. Anders var tokig i det. Jag och Anders streamade ju detta. Eller nej, vi gjorde en YouTube-video när vi spelade igenom det här. Det var något annat spel Anders var helt begeistrad i. Det var ju det där när man kunde spela Super Mario 1 fast med typ Mega Man och Simon Belmont och kontrasnubbarna och sånt där. Vad hette det? Det kanske jag borde spela också. Men Abobos Big Adventure då? Abobo är ju den kanske mest kända gubben ifrån Double Dragon-serien. Det här är så gammalt så jag är tvungen att köra Joy to Key för att det här är flashbaserat, det här spelet. Ta de lillgrabben. Mini Abobo. Ja, är det Tokyo Game Show nu? Jävlar, ska ni få. Ta inte min son. Double Dragon musik. Jag undrar om de gjorde med licenser och sånt på det här. Liksom hur... Var det en issue någon gång? Men det var första gubben. Tunna i skallen liksom. Rage gånger två. Ta den. Sprängs också. Baba Hanks. No rage. Kan jag nita Goomban? Och han med pinnen där. Var är han ifrån? Jag skulle ju typ vilja säga... Nej, bort med dig, Goomba! Super Mario Crossover kanske det hette. Oj! Oj, oj! Det var hut. Här har vi Kung Fu i alla fall. Vad var det där? Wizards and Warriors-musik, eller? Ja, det där var kontra ljudeffekt i alla fall. Kul! Så här, referensmaraton. Där uppe är ju Donkey Kong. Nej. Var original Donkey Kong-tunnor där uppe, va? Ja, där kommer han också. Goomba. Det där är från Jiki J.R. Karate Kung Fu, någonting sånt, va? Den där killen, tror jag. Han med håret. Double Dragon. Som är, alltså grundbanan här är ju första banan i original Double Dragon. Kan du sluta Donkey Konga det där uppe, eller? Alltså, Abobo är ju inte en... Han är ju en original, eller bara en vanlig fiende egentligen i Double Dragon-spelen. Han är liksom ingen boss eller sånt där. Någonstans. I första Double Dragon så är det väl... Alltså, om man spelar som Jimmy så är det... Ja. Den andra, Bimmy, eller så kallar honom. Bimmy är ju ett typo i Double Dragon 3. Ja, nu jäklar Donkey Kong! Du tar!
Ja, Donkey Kong Junior, du med, ska få här. Kom hit! Retro City Rampage är väl en mer en River City Ransom hyllning, va? Sluta slå på mig! Jävlar! Nej! Här, ta den! Där har vi en sån. Åh, där är Spy vs. Spy också. Men han där, det där är River City Ransom. Eller Street Gangs, som det heter i Sverige. Jag tror att det var typ så här enbart uthyrning, va? Om jag minns rätt. Ja, var det så? Åh, det där vet jag. Sen var det ens här. Hej, Quid! Skulle inte du ut och ströva? Göra ärenden? Eller helgölen som skulle inköpas? Är det där för tunna med kalsong på sig? Jag vet inte. Eller är det ens det? Jag vet inte vad det är. Beardy Barrel. Är det ett skägg det där? Ja, nu kommer ju massa kung fu-gubbar igen. Första bossen, tredje bossen. Och en River City Ransom. Tjej där, va? Navin Johnson, är det så han heter? Här, ge hit. Ha, det är liv. Det är vad jag får utav dem där. Haja! Då kostar det rage att göra springattacker. Nu då. Tänkte du just det, rullbandssekvensen kommer väl här. Det är nog riktiga bossen som brukar vara här, tror jag. Kommer inte ihåg. Det är en Double Dragon boss där i alla fall. Ett. Glad fredag, ja. Ska någon göra något kul? En fredag som den här. Jag ska ut och... Jag ska ut på lokal. Och dansa. Första gången på 18 månader. Det blir mitt... Mitt första rave på 18 månader idag. Det ska bli väldigt... väldigt... Jag har kliat i rave-benen. Oh, nu är det Goonies-musik. Åh, Super Mario rör där. Vad åt han ens? Oh shit. Det är ett sätt att ta sig upp. De där... Det är Mega Man grejer, va? Mega Man 2. Så var det väl Super Mario World ljudeffekt, va? Men Yoshi håller på. Varför du kan åka genom väggar och inte jag? Orättvist. Danger, danger!
En Mega Man 2-fisk. Fast det finns Continuous, för det här går inte så bra. Hallå? Tänker som jag väntar där. Där. Så är lite så. Där tar vi. Nu är det godis igen. Vad ska vi göra då? Hit, eat, mate eller vomit på Anne. Chatten får välja. Vad gör vi? Mate. Ja. Det är helt rimligt spel här. Åh nej, Turtles. Men, lugna dig. Jag vet fan, som var det ens här för något. Elakt var det i alla fall. Kommer Bubble Man. Ska jag äta bubblor eller? Sen! Det är ju lite klurigt. Oj, oj, oj. Pausknapp också. Där var det. Det är mycket klurande ser ut där, jag lovar. Bort med dig, Bubble Man. Dödsfiskar. Karnov. Det finns något spel som heter Karnov, va? Jag har inte spelat Karnov. Känner igen bara titeln att jag tror att det är ett spel. Som inte släpptes här. Nu tar jag dig och alla dina barn. Ajen! Nu kommer Castlevania fiskar med. Var är du skithaj? Och är det som ingen... Det kanske är en bra grej att skjuta honom i ryggen. Eller så! Full rage! Nu ska jag vattenragea dig. Det där var inte bra, tror jag. Nej, inte Tetris-block!
Abobo! Ja, du måste göra om vattenvaran. Skit också! Jag har inte spelat Angry Video Game-spelet. Är det värt att spela? Är det lika... Blir det lika crazy som det här? Är lite disappointed in my performance. Där. Mata henne igen då. Nej, nu spyr vi på henne. Hoppa, shark eats you. Ja, ja. Jag tror det. Jag tror också att jag skulle gilla det. Jag har haft det på listan super, super länge att spela det. Nu kommer förbannade Turtles-simningen igen. Fiskar och... Det var sjukt besvärligt att få tag på en sån här! Bubble Man. Turtlesimningen är... Jag har väldigt hemska minnen från den när jag var liten också. Men sen har jag ju tagit lite revansch på Turtles. På senare år. De som har följt mig... förr när jag gjorde serien Powerplay. YouTube-serien. Så har jag spelat det där i. Serien som kanske kommer tillbaks. Om våra planer håller, mina Anders. Ja, precis. Tack April för att du stödjer oss i det vi försöker simma. Det hjälper. Det är hur stora lungorna Bobo har. Full rage, det svarar. Aj, aj, aj. Vi tar den på stora hajen samma. Alltså Turtles 1 är inte så svårt bara man lär sig de små knickknickarna som är lite överallt i det. Jag skulle bara trycka A sen B. Nej. Det har en massa egenheter för sig. Turtles 1. Simningen är bara en utav dem.
slipper han några till jobbiga bitar. Men bara man lär sig hur man ska ta sig runt dem så är det inte tydligt sett så farligt. Lazor. Big Daddy. Skulle få en Castlevania. Det ska jag i pannan! Kunde äta Tetris-block. Yoshi hade varit besviken. Där så! Så det är ett retrospel som redan i sig själv är retro. Är det det vi säger? Och nu sticker vi från det här röret. Det var tråkigt här nere. Nu blir det väl... Det här är väl Urban Champion, va? Ett till spel som inte kom i Sverige. Det är din sida med dig. Discount Brothel. Okej. Ska släppa dig. Alltså, det är ju, jag har ju spelat Urban Champion i efterhand, men det är ju inte toppen. Nu är han där igen och käkar mat. River City Ransom-killen. Jajamän, bilar blir klart. Finish him. Den inte kommer få en rolig sätt att finish. Flawless victory. Fatality. Alltså, han i restaurangen. Han var okej, jag stannar inte. Jag stannar här inne. Nu blir salda. Nostalgisk på det här, alltså. Han spelar Zelda 1 på jättelänge. Ingen möjlighet att ta sig över där. Bobo Smash. Vad hade du med, du? Det här är ju nästan som Wind Waker som jag och Glenn spelade klart igår. Hemligheter är det så far, tror jag. Kan spara vår rage till... Och jag lovar att kartan är något dumt. För visst är det där en pil, va? Och inget annat. Mm. Det är en pil. Raket. Red Rocket, Red Rocket. South Park, va? Red Rocket. Jag blir också sugen på Zelda. Ja, lite Metroid-fiender där också. Den kan vi ta.
är extremt arg. Alltså, jag är så arg så jag springer runt och kokar så här. Den räddningen kan vara arg. Det här är på... det här är ett Flash-spel jag spelar just nu. Det heter Abobo's Big Adventure. Det är bara att söka på det. Flash finns inte längre. Som tur är så finns själva, det här spelet finns i en liksom standalone container. Ja, det är ju Flash internt, men det funkar. Den där nyckeln vill jag. Vad är det? Digdug? Eller vad heter det här spelet? Ja, eller hur? Att höra monstren skrika så där. Framförallt bossarna. Alltså sån stämningshöjare i ett så gammalt spel. Här är vi något. Jag ser inga bomber. Nyckeln är där inne. Då ska vi tillbaks igen. Mycket spräng blir det. Så här var det ju i gamla sändare. Det var jäkla massa spring fram och tillbaka också. Labyrint, jag skulle inte säga att det här är en labyrint, den är inte så svår, men här går vi in. Typiskt. Okej, jag kan gå både uppåt och höger. Vi kan kika här först. Där kan man bara ta någon som spill. Om det är som i gamla Zelda. Antar att det ska motsvara att de faktiskt landar liksom. Här kan vi inte göra någonting utan nyckel. Ny respawn här alltså. What does it even mean? Mystery Informer. Dog. Jag vet inte vad de heter, de där som är trådkvinnorna. De klassiska. Det kanske stod. Jag kollar inte. Tektite. Då i alla fall. Det är inte så jag har riktiga namnet. Svärligt. Jag vill bara kolla så att det inte händer. Får man få någonting om man... Oj, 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 oj! Skit i det. Här är min nyckeln, va? Yes. Ska vi bara runt och upp där borta då? Haha! Z-targeting i det här spelet är ju mycket, mycket bättre än vad den var i Wind Waker. Och om man går baklänges så förstår man i alla fall vart man hamnar om man attackerar. Gud vad sur jag blev på det. Genom hela Wind Waker så höll jag på med den harvet. Fast vem är det som säger det?
heter den här då? Manhandla. Undra om den hette det i original Zelda med. Manhandla. Det där har du stonket. Kan du prata om det, tror jag. Kom igen. Manhandla! Jaha. Vad är det här nere? Kött! Kött, fy fan. Bort! Ja, det var inget, liksom, item. Jo. Pilbågen är på här, ja. Oj, jag kastar kött nu. Jäklar mig, kött, fy fan. Så. Spöken. Det finns ju ett rum där uppe som jag inte gick till. Jag lovar att det är något bra. Det här är typ Ganons rum. Nothing! Jag tror att jag får gå tillbaks och... Stå här först. Nej, hände ingenting. Bort med spöken. Hopp, hopp, hopp. Jag har inte kollat. Final Fantasy 7 Battle Royale för telefoner. Det låter askonstigt. Jag har sett två ställen där det är mycket på nu. Dock. Vi kanske tar den nyckeldörrande draken bara. Merman. What the hell? Jag tog en nyckel. Det är kanske en supernyckel dit. Typ den. Lejonnyckeln. Sen så har vi två gubbar. Isvärlden. Ta lite kött. Och där är på väg Ganons rum, ja. Och vi gör så här. Så går vi in i den här röda dörren nu. What's up? Det här är inget bra. Vad är jag ens? En snigel? Från vadå? Precis mot toppen av raketen. Jaha. Han har sin force field här, såklart. Jag ska kötta din force field här. Ta den! Snigel igen. Inte snigel! No snail for me.
har väldigt mycket liv just nu, känner jag. Nej! Mm, eller hur? Visst har han det? Nu ska du få ett skägg att äta på. Här! Jag kan inte spruta längre med mitt kött. Skit också. Nu får det vara nog. Här är det va? Old man. Hit din sprit. Va? Han gjorde inte den här. In i hörnet nu. Kör med ditt kött! Nå, det är så. Meat spin! Åh, shit. Det tar jag tillbaks. Där man programmerade om folks datorer på LAN till att defaulta in till meatspin.com var adressen, va? Kommer inte ihåg något sånt. Ni som minns, ni vins. Ja, det är bra. Käka upp den bara. Pajfos. Käften, Zelda! Japp, han gjorde en meat spin. Goatsy var ju en annan sån klassiker också. Det där var skrattet ifrån... Åh! Det var skrattet från Kung Fu och det där är ju... Pro Wrestling. Lemon Party var en sida också, ja. True that. Varför görs det inte såna här homage-spel längre? Är folk alldeles för rädda för cease and desist brev ifrån advokater eller liksom vad... Vad är det till grejen? Det görs ju en massa remakes till kors och tvärs, men inte så mycket såna här typ av homage-spel. Och Balloon Fight! Det, vad är det där? Rad Dude någonting sånt. Surf. Apan där nere. Där är det Castlevania på den där, va?
Pastor. Där vet du fasen vad det är för någonting. Han. Ah, ja, men det är ju han, ja, just det, jag tror det var någon annan. Där, till ballong. Alltså finns sajten Newgrounds fortfarande? Det fanns jättemycket så här roliga flash-spel och sånt därför. Precis, att jag streamar det nu gör att liksom Nintendo bara app. Så här kan vi inte ha det. Nej, ta den då. Death Blossom! Jag fattar inte den texten. Alltså, det finns ett Balloon Fight. Vad heter det? Balloon Fight Kid eller någonting sånt i Game Boy. Det spelade vi mycket när jag var liten. Där har du ju ett helt, det är ju typ ett äventyrsspel mer eller mindre. Det är ju en bana du ska ta dig fram på. Skit också. Aj. Last time you washed your feet. Snackar de om nu egentligen? Kul detalj med Ice Climber förresten är att i Japan så är det inte såna här vita snömonster som går omkring, utan det är sälar. De var tvungna att censurera att man nitar sälar. När det kommer in, när det kommer bäst. Men! Excitebike! Sluta! Ge mig ballong! Vad är det där? Sevius eller något sånt där? Who knows? Ja, men gör det. Googla på japanska Ice Climber. Är det fullt med sälar? Vilket jag inte riktigt fattade när jag var liten, för jag fick en sån här reklamaffischer från Nintendo-klubben med bilder för olika spel. Och då såg alltid Ice Climber helt weird ut. Just för att det var ju sälar överallt, jag fattade inte riktigt. Så jag spelade det asmycket för att liksom låsa upp sälarna, vilket jag aldrig lyckades med. Hemska ögonfiender. Bra. Och nej, nej, hemska häxan ifrån Kirikarus. Död åt henne. Back to the future. Okej. Knäcka häxan, ja, precis. Är det inte en häxa då? Det är ju typ dödsängeln eller sånt där, men det ser ut som en häxa. Jag vet inte. Hon blir svinsur när hon ser den i alla fall. Hon är en jobbig fiende i Kirikarus. Är du ballongjäkel? Det där vet jag inte ens vad det är för fiender. Det ser helt konstigt ut. Ah, nu kommer Castlevania döden. Ah, men nej! Åh gud, vad gör om allt det här? Men är det verkligen liemannen? För att det ser inte ut som liemannen. Det ser ut som en gammal gumma som går omkring och blir typ jättearg när hon får scen. Jag kan inte göra någonting med den här. Jo! Haha! Trilla Gore. Kommer att halshugga.
Jag tror någonstans att jag har hört att i Wrecking Crew så finns det en förman som heter Spike. Den som man springer runt och gidrar med. Och det är samma karaktär som den där Balloon Fight-killen som jag precis smällde. Wrecking Crew är underskattat spel faktiskt. Det är kul. Nej, inga blixtar nu. Tack. No, no, no. Ja, det där är ju A Boy and His Blob. Den där saken. Ge mig ballongen. För bövlen. Kommer världens sämsta kameraman här. Där, nu får han gå hem. Jag kommer alltid säga att det är en gumma. Det blir roligare då. Det är också roligt hur Kirikerus har så mycket fokus på äggplanter av någon anledning. Med tanke på dagens emoji-användande av just äggplanter. Så äggplants trollkaren får en helt ny innebörd. Det om något är ju en sjuk fiende. Varför gör man en fiende av äggplanter? Ja, just det. Pitt, ja. Jag spelar Abobos Big Adventure. Nu är det mycket finare. Ner, vänster, höger, B, A. No. Det här spelet skulle kunna ha en sån inbyggd. Ah! Sluta! Upp, ner, vänster, höger, B, A då. Jag vet inte vilket som är B, vilket som är A. A och S är det ju som jag ska använda. Det kan ju vara så att koden kommer sen. Den där ljudeffekten var väl när man lägger miner i Metroid 1, va? Amen! Loser is you. Roligt. Så är det en gumma. Nu blir han arg. Nu blir det ännu mer gumma. Så kommer minigummorna. Shuttler! Ja, precis. Det är han i mustasch. Det är helt rätt. Kommer den till dödsängel då? Eller döden igen? Undrar om de tävlar om vem som är den riktiga döden. Var ett jäkla harv här nu. Vad är ens det där för någonting? Så ner med dig.
Vad heter han i pro wrestling? Amazon någonting, va? Shit, här har vi ju deluxe mycket. Referenser till höger och vänster. Dr. Wily som gick där nere. Och vi har Mogwai och Freddy och Blobben ifrån Dragon Quest. Och Yo-Noid heter den där kaninen, va? Och Nina Gaiden, Simon Belmont, Metroid, Samus, Boyleys Blob. Skelettet där nere, är det typ Sans från Undertale? Gremlin kanske jag missar också. Mogwai. Gizmo. Sluta! Ner med dig. Ner med dig! Aj! Aj! Hittar på dig! Upp igen! Hur kommer man upp? Jag vet inte, vi ska testa domaren. Jag kan rita han... Den här grabben också. Så, bort med dig! Aj! Där, ja. Vi behöver ingen domare här! Ät! Smash! Aj! Gick publiken och glad och arg! Hon bara boxar i luften ändå. Nej! Inte spy på mig! Sluta spy! Ät vad du gör. Tror att man är blanka liksom bara för att man är grön. Upp! Jaha. Jag kan också ta en sån då. Ja, det kunde jag. Ja, det var nog bra. Kom in då, ska du få. Alltså, tål han inte galet mycket? Igen nu. Tänk att min supermätare ska bygga upp sig ordentligt först. Men vad lite det tar. Nej, så kommer han och river och har sig. Nej, quit. Wrestling är ju på riktigt. Det trodde jag alla visste. Det är ju allmänt känt. Förlorar alltså när han... Åh! Nu är det punch-out-ljud var det där. Jag vet inte vad jag gjorde riktigt. Press kramade hans ansikte.
Ja, kasta ut honom. Go fight! Go fight! Jävlar! Upp med dig! Undertaker? Vänder sig igen, Hulk Hogan. Jag kan inte de andra. 80-tals wrestling, inte så mycket koll. Macho Man kanske han heter. Vad heter han kiltmannen då? Ultimate Warrior, okej. Bueno, Hulk Smash. To the moon. Vad är det egentligen som är nytt i Rocky 4? Special Edition, Director's Cut, vad det nu ska kallas. Förutom att de ska ta bort roboten. Det är superskärmigt. Det är rätt när det är Flashmans bana var. Det tillhör ju NES-låren alltså, att Flashmans bana ligger rakt under ringen i Pro Wrestling. Killa. Spirana. Gizmogodack! Kränkel i brankelfnatt. Asch, nu glömde jag ju skulle ner till höger där. Dino Roller. Jag hälsar att det inte riktigt är lika tajt streaming som i Mega Man. Frankie. Som skjuter ut, är det Dr. Mario-virus? Jag har inte riktigt meningen nu, men det blir bra. Ah, lite utrymme att hoppa på. Skallig. Läng med fyra fiender, va? Inte riktigt nöjd med kontrollen, men okej. Okay.
Bort med dig. Glaset Sverige. Och en form av Zapper-historia. Bang, bang, bang! Så, nu ska vi väl inte ta och glömma oss på det här då. Den hinner man ju aldrig ta i riktiga Mega Man 2. Ja, kom en blast måste du. Sofia heter den. Stämmer ju. Ja, nu! Ner med dig. Nej. Jäklar vad snabba ni var nu då. Vad är ens det där för dinosaur i rullstol? Va? Robobobobo. Så kastar du upp till mig som attack. Nice. Ta den. Ja. Oj, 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 oj. Dumt. Precis. Spela Mega Man så ska man ju köra en klassisk brunlös taktik. Det är precis som det här är. Jag blir stor då. Mega Bobo. Ta den! Ja, men precis. Precis. Jag tror jag vann 100 spänn i ett bett också så att jag klarar det. Det var ju bara för retandet också som har det som sin absoluta hatfiende. Viktigt att det är så lätt ut. Jäklansch vad de tog mycket energi. Försökte brulla med mig igenom, men de där skotten tog ju ap mycket energi. Kasta du din kärna på möjligt. Brown leafing. Så. Brunlövandet går. Går det brunlöva så ska man brunlöva. Jag skulle nog till och med gå så långt och säga att kan man brunlöva så är det lite dåligt designat spel. Oj. Mm.
Gud, ja. När man kommer till Kraid i Metroid 1 så det är liksom bara ställ dig i honom och bara mörsa på med alla missiler du har. Så går det jättebra. Jag tror det funkar för Ridley också i och för sig. Så mycket i rage-mätare så fort jag blir träffad sen. Ah, det går att köra bomber också på Kraid. Ah, det är klart. Det var inte mycket det tog. Nej! Dö nu, skitrobot! Ah, det är så... Ah, shit Peter, du har missat något om du inte sett det här spelet förut. Det är något speciellt kan jag säga. Det här är epilogmusiken i... Är det Metroid? Bleed input. Men jag måste... Nu är det kontradags. Jag fick inte en energi. Varför kan jag inte röra en fena? Okej. Nu kunde jag. Jag var tvungen att göra om Joy to Key-inställningarna. De var bara knas. Ja, Ghosts and Goblins, zombies. Vad är det där? Är det typ... Vad heter han? Sewerman? Nej. Toxic Crusader heter han, va? Åh gud, jag älskar Contra. Eller älskar jag Probotector lite till? Jag trodde jag var odödlig. Toxia. Toxic Crusader. Nej, då skiter väl i det då. Det är lasern. Nej. Det var inte laser, det var lemmings. What?
Björn ifrån Ice Climber. Bort med dig, äckliga kanonton. Upp, upp, ner, ner, vänster, höger, B, A. Nothing. Och så bara nita roboten. Oj, oj, där. Robocop nitad. Å andra sidan så har jag aldrig Probotector varit ett, eller så här, kontra har aldrig varit ett pausa och trycka in koden för att få livgrejen. Det är ju gratis. Ah, men vad i... Sista livet. Ah, så kommer Jason. Ta den här i livet. Vad är det med Spreader då? Skiteld finns. Taskiga hopp. Där kom den, Konami-koden. Vilken 9 liv. Sweet. Den här behöver man ta, det här är bossen sen. Precis där får man stå. Ja, det är Cranks. Aj! Har du sett min lista på skräckspel? Har jag visat den publikt? Kom nu, Kirby. Super Krang. Och det är Amnesia. Amnesia är ju härnäst. Det är lite måndag. Åh, det är med Kirby i magen. Vad gulligt! Oh, dödslås, va? Aj, aj, aj. Den är ju egentligen större. Den streamlistan. Hej, Stefan! Åh, nu kommer kontra aliens. Aj, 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 aj. Den ska jag inte ta. Verkligen mash up the game. Kom 2012 och är ett flash-spel faktiskt. Ja, det behöver hittas i huvudet också. Aj, aj, aj. Airstruck. Krangby, ni såg jag namnet. Det är den jobbigaste bit. Jag skulle ha snedskjutit på Krangby. Men då! Det är klart, jag har ju oändligt på lite, eller 30 eller vad jag fick. Efter Konami-koden där. Jobbigt om man inte kan Konami-koden. Det här är bara bonus. Jag hade egentligen planerat att spela här i tisdags, men livet kom ju emellan i tisdags. Så att jag skjuter in det idag istället. Skräcktobber, ja. Skräcktobber börjar officiellt på måndag. Eller ja, Ludde och... Det kanske blir lite skräckstreams i helgen. Jag vet inte riktigt vad de har planerat de andra. Jag är borta helgen i alla fall, men... Åh, var är han? Åh, Pitt! Jag skjuter dig, Pitt! Adventure Island, va? Random skelett. Nej, det gick inte.
guiden. Åh, oh, där är ju... Appu Appu, eller vad fan heter de? Ice Climbersarna. De heter ju någonting. Hjälp mig, vad heter Ice Climbersarna? Det är väl mest känt ifrån Smash nu för tiden, kanske. Nana och Popo kanske, eller någonting sånt, jag vet inte. Är det äntligen spreader-dags? Jag lovar att det inte är en spreader. Det kommer vara en sån här lemmings. Nej, det var en riktig spreader. Jag har inget lemmingsvapen då. Nu håller vi hårt i spreadern. Även om Ryu Hayabusa kommer där springandes. Ninja stjärna mig. Typiskt. Åtan är ninja gör det. Amen! Vad är det där för skämt då? Stinger. Jag kan inte riktigt säga vad jag känner om det. Nu får vi se om det kommer någon stor alienboss här då. Eller kommer någon annan kul? Jo då, alienboss är det. Inte alls giger den här bossen. Även om den har ögon då, vill säga. Nej. Garby. Det var inte bra inte. Inte in i Garby-smaken. Vad är det ens? Splash zone. I'm a split. Spreader. Sluta äta upp mig. Jag tror jag missat New Worlds. Det är något, jag tror du nämnde det på Discord, va? Det är något MMO. MMO-igt. Eller inte alls. I don't know. Det är det, Kirby. Spread the power. Det var många referenser i ett. Vad heter han? Doc, va? Tränaren Doc någonting. Boboy. Jag tror inte det finns en tvåa. Eller, och finns det så måste det hojtas Doc Lewis, ja. Så är det. Och är det Little Mac som har varit bort honom? Den jäken. Battletoads har han hittat också. Självklart, Doc Lewis.
Rimligt. Final boss. Sure. Jag är alltså uppe då, måste det vara. Yeah. Med det, Little Mac. Jäkla jobbig. Är så. Okej, så egentligen så är det... Den, nu kan du få. Och den kan du få. Och den. Hej. Aj, aj. Little Mac i sista bossen. Han blev ju power crazy efter att ha vunnit över Mike Tyson. Och nitade Battletoads och lite grejer. Aj, aj! Typiskt. Det här var ju svårt. No. Det var story vi fick precis nu. Någon har ju rövat bort Abobos son som heter Aboboy. Because of course. Kanske inte ska gå upp på ett. Det här var lite jobbigt svårt. No! Not retire. Nej, jag vet inte hur det kommer sig. Alltså, det här spelet, det här är från 2012. Abobo's Big Adventure, som sagt. Kör bara. Nu ska jag inte gå upp på ett om du blir nedslagen igen. Och ska vi försöka att... Den var svår.
Ja, men även Doc Lewis-knepet. Där han fixar upp lite liv på en. Selective punch out. Som Chef Joanna. Det är en referens som jag inte tror alla tar, Peter. Cosmania har varit med på sätt och vis. Fiender och sånt från Cosmania. Och även Simon Belmont har ju varit och hängt lite. Kommer upp nu ska han ju få fan! Hör, vad gör du nu? Nu dopar han sig deluxe här. Jag ska giva han på moppo. Big Mac. Haha! Tror han, va? We have the science. Power Gloven. Gud vad dumt det är. Men jättekul. Han bara, what? Bra. Precis den känslan, jävla Wizards and Warriors när man hamnar ner alltså. It's gonna be a cursed night. Aha! Rampage. Jag hit min Abo Boy. Jajamän! Rampage på Mass System. Här måste jag Johannes. Slutmusiken från Super Mario 2.
Måste det? Äggplatsmannen. Och det där är Russian Attack musiken tror jag. Men bossmusiken på Russian Attack är så. Precis. Den Link var det som fick det. Rob kan få också. Självklart. Självklart. det kommer ju finnas som en vod på Twitch precis efter det här är klart. Och sen så dyker det upp på YouTube i eftermiddag eller imorgon någonting. YouTube tar ju massa tid på sig att processa allting man laddar upp där, va? Så det tar lite tid innan det dyker upp. General Zod, ja. Ivan Drago, när var han med? Eller Optimus Prime, Soundwave. Vilken kallar Optimus Prime? Flaming Carrot. I don't know. Domokun. Amazon, ja. Jag kommer ihåg rätt. Och visst kom det typ en live action, alltså en riktig spelfilm på Inspector Gadget. Jag har inte sett den. Jag precis för mig. Det gjorde det. Jag tänker mig att den var sämst. Och då var Abomom är någonstans. Det är väl nog faktiskt spelskaparna kanske. Känner ni till fler spel som är liksom, som bara mashar upp på det här sättet som det här gör, så måste ni ju hojta till mig. Det kan finnas pärlor där ute som jag missat. Super Mario Crossover ska jag nog spela också på streamen då. Retro City Rampage, ja. Det var det. Jag är inte klar än. Jag kommer att spela Frog Fractions alldeles strax. Jag ska gå på toa. Så häng kvar.